du applicera med Shake Drop Buff-tekniken. Shake, skaka din foundation för att blanda alla ingredienser ordentligt. Drop, droppa ut en eller två droppar i taget i din pensel eller på handryggen. Och sen buff, alltså jobba in din foundation på huden. Och upprepa tills du når önskad täckningsgrad. Bare Minerals Bare Skin Foundation SPF 20 passar dig som föredrar ett flytande format med lätt och silkig konsistens och naturlig lyster. Den har ingredienser som över tiden ger dig mer lyster och jämnare hudton. Bare Skin blir precis så täckande som du vill beroende på hur mycket du bygger upp den.